Okej. Häller vi in i bakgrunden här. Så. För kärlekens skull. Utanför fönstret slår våren ut. Marken blir grön igen. Allt som var dött väcks till liv. Det kan också vi. Så länge vi andas. Ute tills havsstyr en fiskebåt. Längs en fri horisont. Den gungar så tryggt emot hamn. Jag ser en ganska Schweiz, denke ganz Europa, das ist viel wert, das denke ich sehr. Die schönen Berge im Hintergrund. Es ist wirklich herrlich. Ganz, ganz hübsch. Hab mich sofort verliebt. Tschüss! Jetzt gehe ich zu meiner Kunstausstellung. Abschließen. Tschüss! Som jag i din famn. Så länge vi älskar, det är för oss. Solen går upp och lyser som guld för kärlekens skull. Solen går upp så oskuldsfull och lyser på oss för kärlekens skull. Högt på en berg står en katedral och pekar upp mot skyn. Men det är för himlen i dig och jorden i mig. Vi älskar varandra. Det Solen går upp och lyser som guld för kärlekens skull. Solen går upp så oskuldsfull och lyser på oss för kärlekens skull. Tack, Tadjärastu. Hej då.